måste vi ha alla. Ingen reaktion? Okej, bra. Vi kan sätta... Jag sätter hela vanan lite mer. Du borde ungefär plugga på två stycken. Lite halvt. Ja, ja. Nu blir det lite reaktion. Lite reaktion? Ja. Nu har vi lite pengar på det där också. Lägg den lite mer här då, så att inte tar på exakt samma punkt. Men du ska vara på samma ställe. Ja, det är så att det ska vara samma punkt. Håll lurigt. Se stabilt ut. Lägg ner sakta då. Sätt ner den sakta. Vill ni mer? Har du sett den helt? Ja. Nej, jag säger tre. Släpp vi. Men sätt ner den. Dra den som en spänn liksom. Håll i. Oj. Gubbe. Han tog själv. Ett, två, tre. Ah, vi knakar lite. Men här ska vi kunna leva på den här. Den kommer upp.